Jag har ju varit och shoppat så mycket goda grejer här. Melon, god ost, typ som Taleggio. Oliver, kex. Så nu sitter vi här. Vi köpte salsiccia igen för att det var ju så jävla gott. Och vi försökte prata med hon i disken. Hon pratade bara italienska. Jag bara pratade engelska. Hon bara visade hur hon gjorde, Hanna. Exakt. Och jag bara cheese. Och hon bara cheese. Och så Taleggio. För vi tyckte om Taleggio. Hon bara no Taleggio. Jag bara similar. Hon bara nickade. Och så kom hon med den osten. Och det var väldigt god faktiskt. Ja, den var jättegod. Och så har vi våra nya favoritkex. Runda små godingar. Det är vin i dem. Vin och fennel seeds, vad det nu heter på svenska. Enda språket vi inte kan längre. Exakt. Vi blandar så mycket språk nu. Spanska, italienska, det var franska för den håller fortfarande kvar i sig lite. Ja, precis. Det är lite, Lovisa säger ganska ofta oui. Vill du ha en? Ja, gärna. Skål. Dagens lunch. Salsiccia, potatis, kål, avokado, paprika. Very, very nice. Time to do the dishes. Hallå i gänget. Någon har bränt sig idag. Vi ska ut och käka middag. Klockan är nu, typ 6:15 kanske. Jag har inte mobilen på mig för vi kan inte ladda i bilen längre för att bilbatteriet kommer dö. Så den ligger inne på toan, vilket är långt där borta. Så vi hoppas att den inte blir snodd. Men klockan är typ 6:15. Vi ska äta middag vid 8. Så jag tänkte att jag skulle fixa lite aperitivo. Vi har köpt massa gott som ni såg. Så att nu blir det aperitivo time. Vi anammar det här italienska härliga traditionen. Kolla vad trevligt. Ser inte så trevligt ut, men det är väldigt trevligt. Och Hanna har hällt upp vin. Fantastiskt. Kolla vad jag kan. Vilken aperitivo, va? Skål för Levante. Älskar det finaste Levante. Tänkte göra en liten tour här på vår fina bil. För nu har vi städat. Så nu går det att visa upp här vad vi har. Detta är ju bilen. Vi har Renault Tech. Jag vet inte vad det är. Renault Tech Kangoo Maxi. Från 2017. Det är ju en vanlig liksom arbetarbil skulle jag säga. Väldigt bra, väldigt trevlig att köra. Henke heter han. Henke. Älskade Henke. Hannas föräldrar har varit så duktiga och byggt in en liten säng här i bakluckan. Så vi har vi har liksom en helt stor säng här. Där vi kan sova. Jag sover jämte kylväskan för jag är lite kortare och Hanna sover på andra sidan för hon är lite längre. Lite bara. Ja. Men här har vi liksom en hel säng, en jättebra madrass, superhärligt. Och det är liksom det som är inne i bilen för att man får inte plats med så mycket mer. Men vi har säng, vi har vår lilla kylväska monterad in här i väggen, så snyggt. Och här bak då under sängen är vår förvaring till stor del. Hannas föräldrar har återigen gjort ett väldigt bra jobb och gjort den här utdragbara hyllan. Men man kan liksom fälla upp den här och så bara skjuter man den rakt in, vilket är supersmidigt. När man liksom ska laga mat lite snabbt på vägen. Och här har vi då liksom bestick. Allt vi behöver för att laga mat. Vi har en stor vattentunk som vi kan switcha upp så vi kan liksom ta vatten direkt ur. Och här har vi en gasspis som vi monterar ner varje gång. Nu har vi haft den uppe för att vi har ju bott på camping. Och sen bara kör man in den och så här jämte då så har vi mer förvaring där vi har en liten matlåda, necessärer och lite annat och sen till vattendunk och längst in så har vi lite extra lakan och lite så. Och vår garderob har vi på varsin sida av bilen. Här under så har vi plats där man kan stoppa in sin garderob. Och sen här fram så är det ju som en vanlig bil. Här stoppar vi in bord och stolarna. Så de bara skjuter vi in här under. Supersmart lösning. Sen här så har vi en liten ventilationsgrej som Hannas föräldrar också har gjort. Man bara hissar ner fönstret och så sätter man in den och så hissar man upp igen. Så sitter det fast så kommer ingen åt den. Och vi har även lite ventilation här på bakrutorna så kan man öppna upp där vi. Men där har vi liksom inget myggnät. Men det har funkat bra ändå.
Sen har vi även som vi kan sätta för rutan så att man inte ser in, och här är det tonat. Så här bor vi. Och det har funkat väldigt bra hittills tycker jag. Och nu ska vi dra vidare. Så vi ska bara ta in bordet, köra in det här, fylla på vattentunkarna. Sen är vi redo att dra vidare. Och borden och stolen köra in. Här har vi. Så de slidar vi in här snyggt där. Och sen så tar vi en sån här i taget. Och det är bara Lovisa som vet hur man gör det här. Ja. För de matchar liksom exakt, men de måste vara precis åt rätt håll. Ja. Så då sträcker man in. Och så nästa. Sådär ja. Så har vi en liten spänna här med. Så vi kan spänna fast dem. Så. Snyggt! Men då är vi redo att åka vidare. Då drar vi, hörni. Hörni. Då drar vi. Lovisa och Henke. En moi. Vi har kört en liten stund från campingen och så har vi varit inne och handlat. Och nu står vi här och gör mat. Så det här blir till lunch. Vi gör det på supermarketparkeringen. Jag vet inte riktigt var vi är, men vi har kommit in i Emilia Romagna i alla fall och är inte i Ligurien längre, så att vi är i en annan region. Det blir smart. Nej, nu sitter Hanna här och skriver en lapp, för man var visst tvungen att ha en lapp här. De har Easy Park, men man måste skriva en handskriven lapp i alla fall. Så italienskt. Handskriven lapp eller Easy Park kvitto. Ja, och det har vi inget. Så vi har hittat en parkering här. Man får så 2 timmar gratis, vilket är fantastiskt. Så nu byter vi skor och så ska vi gå en liten runda i Parma. Vi hoppas att vi ska få smaka lite parmaskinka och lite parmaost. Förutom att det är söndag. Ja, men det är söndag så att vi har inte jättehöga förhoppningar om det. För allt är alltid stängt här på söndagar. Kolla vilken fin gata vi hittar. Vi har satt oss på lite kafé för vi måste toa, så då har vi köpt in lite goda grejer här. Kolla vad trevligt! Vi har fortsatt köra, vi var inne i en jättemysig parmesan och prosciutto-butik innan. Han var så trevlig som var där inne och vi fick smaka på allting och allt var så gott. Och vi köpte liksom 1/2 kilo parmesanost och prosciutto. Så nu ska vi snacksa lite när vi åker, för vi kommer inte vara framme förrän typ klockan 8 ikväll. Alltså kolla vilket ställe vi hittade nu. Här ska vi sitta och njuta av vår glass. Vi har kommit till vårt winery. Vi ska ha wine tasting. Jag är jättetaggad. Det ser väldigt mysigt ut här.